Jag tackar dig för hyllningen, tack och löv. Så som varande värd måste jag tyvärr svara på det animerade tal som ägnats oss. Jag är visserligen ingen talare. Nej, det ska gudarna veta att du inte är. Låt bli att sparka mig på bena, Gunsson. Jag ber därför att om mina och min hustrus vägnar tacka för allt som kommit eder till del. Gamle trallgryk, du talar som en illa tryckt bok. Nej, hörru, nu frågar jag bara vänligt om hela sällskapet ska få lov att sitta och sparka mig på bena. Skulle jag kunna få tala till slut vore jag mycket tacksam. Jag är som jag förut sagt ingen talare, men jag känner mig ledsen över att inte alla är ankomna. Ja, det var lygens Svensson, det var lygens. Men jag ser här så ser jag bara fulla så till den. Nu sparkar de igen. Vad är det för denna jävlans gäster då, Svensson? Det gläder mig att Jansson är så intresserad av mitt anförande så han inte kan hålla mun medan jag pratar. Men som sagt, det gläder mig att den ärade talaren funnit behag i min hustru även så att han berört min dotter. Ja, det har jag rätt, Svensson. Jag tycker om din hustru, Fridolf. Ja, det är synd bara att hon ska vara så tjock. Ja, det vill säga, min fru är ju inget vårblomster precis. Hon väger 88 kilo, säger Svensson. Men nu går hon igenom en bantningskur, förstår du, och magrar 11 kilo om året, förstår du, garanti, förstår du. Så om 8 år så är jag omena hustru. Ja. Nej, nu får jag bestämt åka hem om det här sparkarna ska fortsätta en stund till. Ja, som sagt, vi har inte sparat någonting. Men jag ber i gengäld de ärade gästerna att inte som vid föregående tillfällen plocka med sig allt för mycket av bosilvret. Det är rätt. Håll efter de jädrarna och kyll ut honom till vänster av mig. Hör du, för han sitter bara och sparkar mig på benen hela tiden. Som sagt, mina ärade gäster, jag gläder mig åt att ni satt värde på rätterna. I synnerhet märker jag att vinet tycks ha smakat till maten. Ja, det har rätt, Svensson. Till mat gick vinet an, men till dryck var det som kom hjälp mig att gråta. När det var de katten, vad ska de på bena på mig nu igen? Låt bli. Tyst, Jansson, jag ska be att få tala till slut. Ja, det tycker jag att du ska be att få tala till slut, hörru. Men nu tycker jag det vore på tiden att du som värd höll ett litet tal för gästerna. Ja, som sagt, jag ber ännu en gång att få påpeka att ni alla har visat er uppskatta våra ansträngningar. Och det är inga småsmulor som gått åt, det kan leverantörerna intyga. Ja, bravo, det är rätt, Svensson. Det visar i alla fall vilken god och omtyckt hedersprick i grund och botten du är, va? Tänk dessa hyggliga, snälla, oegennyttiga människor som med risk för stora förluster har levererat de verkligt förnäma anrättningar som du ikväll har bjudit oss. Ja, jag känner mitt hjärta svalla över för dessa olyckliga människor. Och jag ber er därför allihop förena er med mig i ett fyrfaldigt leve för leverantörerna. Lever de? Hurra, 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 hurra!